Verstappen. Jesper har ju gått från Jönköping i ledningen. 769 har parkerat uppe i Lovalla. Men det är 763 fortfarande då. Jesper Arglöf från Jönköping. De har ledningen. De kommer på andra platt där farorna. 744. Marcus är färdig på Brion. Jesper Arglöf, Marcus Värld. Sen en lucka ner till bilen på tredje plats. 758 som... ligger där på tredje platsen, Morgan Sundling från Ydre. Så varvet efter de övriga nästan startar med 769 som är Josefin Borslag. Jesper har ju dött då, ifrån Jönköping håller på meningen. Vi ser att Josefin håller som sidan under de andra ska till att varva henne. Jesper har ju dött då på Marcus Värld. Han går i mål och vinner hitet i detta nu på andra plats. Jesper Arglöf från Jönköping.